Idag tänkte jag göra ett nytt försök. Ja, för så här är det. Det är flera som frågar om jag kan göra en typ min makeup collection eller så här, visa hur jag förvarar mitt smink. Och jag hade faktiskt spelat in en sån video. Men sen alltså, då insåg jag bara hur himla fult hår jag hade i den videon. Så jag bara, nej, nej, det här går inte. Det här visar jag inte för någon. Så, jag ska göra ett nytt försök idag helt enkelt. Och ja, jag ska helt enkelt visa vad jag har för smink och hur jag förvarar det. Och sen, ja, det är många som har frågat det, annars skulle jag inte göra den här. För egentligen så, alltså jag har inte mycket smink. Ni kanske tror att jag har mycket smink, men jag har inte. Och det är väl främst för att jag bara, alltså jag var typ intresserad av smink för typ ett år sedan. Innan dess så brydde jag mig inte ett skit, typ jag fattade ingenting. Jag vet inte vad jag gjorde, jag visste inte vad man skulle köpa. Utan det var som att jag var ute på hal is helt enkelt hela mitt liv förra året. Då jag började mer gilla smink och bli intresserad. Så det här är då typ det jag har köpt det här året. Typ allt, en del grejer har jag bortplockade, typ nerpackade i någon konstig låda som jag har hett på något konstigt ställe. Eller så har jag helt enkelt kastat det som jag inte använt. För att jag har inte så mycket utrymme och då tänker jag att det är lika bra att bara spara det som jag använder. Men i alla fall, häng med så ska jag visa hur jag förvarar mitt smink och vad jag har allt mest. Så, häng med mig. Ja. Så här ser mitt sminkbord ut. Och det är från IKEA. Jag tror det heter typ toalettbord eller något sånt där. Så det låter ju fräscht. Nej, men så här ser det ut. Och det är egentligen bara en endaste låda som jag har här. Men jag kan börja med uppe på sminkbordet här. Först har jag här något smyckeställ från Glitter. Sen har jag typ 10 000 fula diadem. För jag hade en period i livet där jag alltid hade diadem. Och jag försökte se ut som en preppy whore. Och ja, det var en ful tid i mitt liv. Så nu använder jag dem mest då när jag sminkar mig. Sen har man som liten förvaring här under. Här har jag typ trasiga armband. Sen här har jag halsband. Här är ett från Lindex. Det här ser man inte så bra. Men det här, det hänger som runt här. Det är jättefint. Det är från Zara som jag köpte i somras. Sen har de typ fula grejer. Här bak har jag hårspray, mousse, hudkräm. Sen brun utan sol. Där är nagellackborttagning. Sen har jag två body splash från Hollister. Och här har jag några från Victoria's Secret. Sen har vi även en hudkräm här som bara står där. Här har jag mina finaste läppstift om jag får säga mitt. Här fram har vi några från MAC. Sen är det Makeup Store. Väldigt många. Det här är bara någon kartong. Vet inte varför jag har den där. Makeup Store. Sen har jag det här från YSL. Och så är det från Too Faced. Så de har jag där. Och det här själva stället har jag köpt på Lens. Sen där har jag min setting spray som jag visade. Den har jag nyss köpt. Sen har jag en sminkspegel här som egentligen är ful och svart. Men det köpte jag bara som snabbt när jag var i Stockholm och bara, alltså jag behöver typ ha en spegel jag kan sminka mig med. Så det gick jag bara in och köpte den här på Lagerhaus. Jag borde köpa en ny. Här har jag mina borstar. Det står i ljuslyktor. Och jag har inte så många. Så jag måste tvätta dem hela fucking tiden. Här har jag ett smycke. Oj, där ser ni mig. Hej, hej. Det här är en necessär från Victoria's Secret. Hallå, hallå. Men den är väldigt shiny som ni ser. Och ljusrosa. Här är mitt smyckeskrin. Fast här har jag som små örhängen. Och ögonfranslim. Sen står en primer här av någon anledning. Och det här är någon sån här luktros som jag råkar ha foundation på. Två dåliga borstar. Här har vi, oj oj, örhängen. Örhängen. Sen är det parfym. Det här är så prover som man får. Och det här är två stycken från Juicy Couture. En är min och en fick jag av min syster faktiskt. Hon vill inte ha den. Det är sån här roll-on grej. Och ännu mera örhängen. Ni vet ju, jag älskar örhängen. Alltså, gud, så fint det bara ser ut när allt är så här. Jag har faktiskt nyss städat här i. Och det bara ser så blingigt och lyxigt ut.
Sen längst upp här har jag bara några små örhängen och det här är några clips. Och de här, oj. Och här vet du fan vad som hände. Mer örhängen. Jag hade lagt de här på för jag visste inte, de rymdes ingenstans. Så det var det jag har där på sminkbordet. Så vi hoppar i då helt enkelt i lådan här. Vi kan börja längst ut här. Här är typ min medicinlåda. Oj, den här ska vara här då. Det här är p-piller. Sen har vi något plåstertejp och sytråd, vet jag inte vad jag har gjort där. Sen här har jag typ prover och en ögonskuggs primer från Lorac. Alltså gud vad snorig jag blir när jag står med huvudet neråt så här. Ögonfranslim, prov på dagkräm. Har ni mer? En ögonkräm från Benefit. Sen här har jag som verktyg, alltså vässare, pincetter, ögonfransböjare, oj, ett läppstift, det var fel. Nagelklippare och min jävla Chanel-vässare. Här har jag då, oj, väldigt många powderpuffs och en sån här svamp. Några borstar, någon kabuki. Så det är vad jag har här på sidan. Här i har jag foundations och primers. Och en från Benefit. Det här är min favorit från Smashbox. Sen har jag även en ny här, för de här är alltid slutsåla. Så nu fanns det en kvar. Jag bara, men då måste jag typ köpa den. Och sen har jag en från NYX. Den här Angel, den tycker jag sug. Sen är det här nya highlightern som jag har visat. Men den har som, alltså den är ju så fucking stor, så jag vet inte varför jag ska rymma den. Så jag har bara lagt den här på. Sen har jag ett mineralpuder från NYX, som jag också tycker sug. Här är en mini highlighter från Benefit. Puder från Lumene, det älskar jag. Två Hoola bronzers. Det är lite svårt att ta sig in i de här innersta. Men här har jag då ögonfransar och mer sytråd. Väldigt mycket sytråd här, jag vet inte varför. Här har jag, som ni ser, lite skitigt här i tyvärr, jag har nyss städat, så det blir väldigt snabbt skitigt. Men en highlighter från The Balm. Det här är ett rouge baked blush från Kix. Och det här är rouge från H&M, jag fattar inte hur jag kan ha så här många, för jag tycker aldrig jag har köpt dem. Men jag måste ha köpt den någon gång i min ungdom. Ett rouge från Kix, använder aldrig, fattar inte vad jag tänkte när jag köpte det. Här har jag två från The Balm. Det här gillar jag jättemycket, men det här, jag vet inte, jag som inte fastnar för det. Och ett Fit Me-puder. Här är då läpplådan. Kaos här. Några Butterglass från NYX, de är faktiskt skitbra. Det här är från Victoria's Secret. Det här är från Lumene, det gillar jag jättemycket. Och jag gjorde värsta fyndet, jag och Emma. Vi var på ICA Maxi och de här kostade typ egentligen över 100 spänn. Men då sålde de här för 20 kronor. Så vi tog typ 10 stycken och bara, wow, YOLO! En läpppenna från MAC. Det här är ett nude från L'Oreal. Det här från NYX, det är jättefint. Det heter India och det är som en nude peachy. Jag vet, Shanik So, hon älskar det här. Och därför köpte det. Och sen, ja, babylips, de hatar jag. Det här vet jag inte vad det är, jag tror jag köpte det i våras, aldrig använt. Ja, men det är som lite smått och gott här i. Från Bic Book, jävligt kladdiga och jobbiga. Sen där bakom, alltså man tar sig ju inte in här, men här har jag typ fler foundations. Jag har ett puder från Benefit, en till foundation. Ja. Här har jag då prover från Urban Decay på deras sån här ögonskuggs primers. Det här är någon som jag fått med i Too Faced. Ja. Här är då min concealerlåda. Så det är några från Maybelline's Fit Me. Det här är Dior. Så har vi MAC. Har jag två? Ja. Och så har vi Makeup Stores, Cover All Mix.
Och den här, den är från Soap & Glory. Och det är också som en sån här mixgrej. Följ med ett puder där uppe. Sen har vi då underlagret, där är det två olika concealers. Men jag gillade inte den här så. Ja, sen här har jag då mer ögongrejer. Och ögonbryn. Här har vi då Anastasia. Två från Anastasia. Väldigt många såna här eyeliner från Isadora. Sen här ska man ha då i vattenlinjen. Några mascaror. Det här är typ mina favoriter. Ja, det här är typ min number one. Teleskopik. Och här vet jag fan vad som innehåller. Alltså, det är några så här prover från Makeup Store. Lösskuggor, så de här kan jag inte använda. Brynpuder från Anastasia. Någon konstig ögonskugga jag köpte på Kicks. Deras egna märke. Fattar inte varför jag köpte det. Sen har jag två såna här minipaletter. Såna här använde jag alltid förut. När jag var ung och dum. Sen har jag en till sån här ögonskuggsbryn. Ögonbrynsskugga. Från Makeup Store. Och den här. Alltså jag fattar inte hur jag kunde köpa den här. Alltså jag hatar för det första såna här små ögonskuggspaletter. Och den här heter då Diamond Glow. Det är bara glittriga skuggor från Maybelline. Och blå. Alltså, nej, alltså jag måste vara helt sinnesförvirrad. Jag tror det var, jag kommer ihåg att jag var på ICA Maxi och så hade jag så här 1,5 timmas lunch. Så jag bara, men jag köpte typ en blå ögonskuggspalett för att få tiden att gå. Så jag vet inte vad fan jag tänkte den dagen. Nej, man kan bli konstig när man jobbar för mycket. Sen här bak. Oj, oj, oj. Alltså som sagt, hit bak kommer jag aldrig. Några fler från Makeup Store, några ögonskugga jag aldrig använt. Shit alltså. Den här är typ min första ögonskuggsgrej från Viva La, Viva La Diva, heter så. Jag tänker alltid Viva La Vida, men det är något annat. Ja, som ni ser, den här är väldigt använd. Den här använde jag mycket när jag var ung. Oj, oj, fina minnen tillsammans, jag och den där. Sen här har jag bara en borste från Rapunzel, en kam och hårnålar. Sen här är min favorithörna. Det är då mina paletter. Och då har vi Contour Kit från Anastasia. Love it so fucking much. Naked 2 och Naked 3. Oj. Sen har vi då Smashbox Full Exposure, som jag inte gillar så mycket. Lorac Pro, love it forever. Too Faced Chocolate Bar, den här älskar jag också forever and ever. Sen har vi då den här Nudie från Viva La Diva. Vet inte varför jag köpte den här, jag gillar inte Viva La Diva överhuvudtaget. Jag har typ aldrig använt den här. Jag vet inte, jag gillar bara inte kopior. Alltså, kopior får mig typ att må lite illamående. Men det kan ju vara ett bra alternativ. Ja, men... Ja, jag vet inte, jag kanske ska prova den här någon gång. Det kanske är jättebra. Ja. Sen har vi då Nudude, som jag nyss har visat, den nya. Och så den första upplagan, Nude Tude. Så. Nu måste jag försöka göra ordning här igen. Jag hade ju faktiskt gjort ganska bra ordning, om jag får se mitt. Oj, var det här en krisen då? Men annars var det väl egentligen det. Ja, som ni ser, det var lite kaos här. Men annars så var det väl det jag hade tänkt visa här idag. Så, hoppas någon tyckte det var kul att se det här. Så, ses vi i min nästa video. Hejdå!